är från Fransåkers linodlarförening. Ja. Och vi ska så lite lin. Mm. Och Eva börjar med att knacka sönder klumparna. Det här är lerjord. Det är lite klumpigt, men det gör inte så himla mycket. Man ska inte gå i landet. Fröna tycker inte om att man går i landet. Nej, det ska vara luckert. Och sen ska man ta bort... Man ska rensa noga, för det lönar sig. Den där att ha... Titta, ja. Vad är det för något? Det kan vara något trevligt, men inte här. Nej. Och särskilt långa ogräs är ju inget bra att ha. Och det här gräset som du tar nu, det brukar ju fröa av sig. Ja. Och det kanske man inte ville. Så. Ska vi mäta? Ja. Vi mäter landet så vi vet. Ja. Så vi får lagom mängd frön i landet. Precis. 1,60 är det visserligen. 1,60. Gånger 1 meter. 1 meter. Mm. Jo, vi har alltså 1,65 kvadratmeter. Och så har vi 20 gram frö. Ja. Och eftersom ett kaffemått är 12 gram. ja. Och vi har drygt 1,5 kvadratmeter och så på. Ja. Så räcker ju 20 gram ganska precis. Alltså. Precis, det blir lagom. Det blir lagom. Mm. Så delar vi... Ja, ungefär. Och det här är spånadslin. Det här är spånadslin, ja. Precis. Det tycker vi är viktigt. Till skillnad från oljelin. Ja. Man ser att det finns lite boss med här som inte är linfrö. Men det beror på att det här fröna har linodlarföreningen själva frambringat. Och då när man rensar så får man det inte riktigt så fritt från allting annat som kanske de stora fröfirmorna kan fixa. Så det är bara bra. Det är lite extra gödsel. Man kan så linet i radsådd. Eller man kan bredså över ytan utan rader. Nu ska vi radså och då markerar jag var raderna ska vara. Så där, och så vill jag ha 10 centimeter emellan raderna. Det vart lite längre där, men det är ju bra. Kan man sätta ner foten där när man ska rensa och hålla på. Nu ska jag dra upp lite rader. Och det ska vara så att fröna kommer ner 2 centimeter. Ta igen lite grann här, de rasar ju igen. Ska jag börja så. Försöka få ner de här så jämnt jag kan. Och att den här lilla påsen ska räcka till den här ytan. Så om man för glest, då blir det ganska grova skälkar och grova fibrer. Och så om man för tätt, då blir det väldigt tunt och det är väl bra, men det kan lägga sig ganska lätt om det regnar. Så lagom är bäst. Nu ska vi få ner de här fröna lagom djupt. Och en grej är att dra med fingret eller ett redskap så här. Mitt i raden där jag har sått. Då trillar de ner ytterligare lite grann. Det är bara bra, tror jag. Och sen drar jag med den här hackan mittemellan raderna. Och då täcker det över av sig självt så här. Trillar jorden ner i raden. Så där. Så lite från det här hållet. Det är bara bra. Sista momentet. Tryck till jorden lite grann. Den här kommer inte att bli så packad för det. Utan man stänger till lite grann om den fukten som finns här.
Och det är ändå luckert. Sådär. Så. När man ska breså så kan man hacka först så att det blir som hål i jorden som fröna kan trilla ner i. Och om man inte vill göra det här så kan man faktiskt, om man har lite annan jord, så kan man ju liksom strö den över när man har sått istället. Men så här går ju också bra att göra. Var någon som sa det, att det är jättebra och att man först gör man vågrätt och sen gör man lodrätt. Så nu tar jag här först, åt det här hållet då. Och sen gör jag åt det hållet. Så, klart. Så avslutar jag med att platta till lite så att det blir lite grovmotstånd. Men sen ska vi säga det också att det är inget bra att vattna i det här läget, för att det kan bli en skorpa om det är, särskilt om det är lerjord. Och då kan fröna ha svårt att ta sig upp igenom en sån där skorpa. Så vattna när grovbladen har kommit upp, då kan man vattna. Precis. Skorpan blir ju alltså när det torkar efter vattningen. Springer man och vattnar varannan timme, då går det väl, men det gör ju ingen människa. Det gör man ju inte.